Jag kom från ingenstans. Kom upp i MFFs A-lag. Fick spela rätt så snabbt i första uppställningen. Spelade först Superettan, kom upp i Allsvenskan. Blev såld till Ajax för 83 miljoner. Sen vann ligan, vann cupen, kom med VM-truppen. Det är mycket som har hänt. Nej, det är faktiskt mycket, men det är glädjande. Jag njuter. Förändras man här uppe någonting av att det händer så mycket på så snabbt? Nej, jag är den samma Zlatan som för 2 år sedan. Det är bara det att man mognar för varje dag. Det säger du alltid? Det säger jag alltid. Men du menar det också, det stämmer? Det menar jag också. På vilket sätt tänker du på just det? Nej, utan bara för att du blir ett proffs i Ajax och tjänar lite pengar, det betyder inte att du är någonting. Du är lika väl som alla andra. Kvittar om jag blir köpt 2-3 miljoner, vad ska jag gå runt och tänka på att wow, det är det. Utan, nej, jag är likadant som alla andra. Men man strävar väl ändå alltid efter ett liv som fotbollsspelare om att bli berömd och kanske bli stjärna och tjäna mycket pengar? Nej, men jag älskar att spela fotboll. Jag gör det för att det är kul. Det hade inte varit kul, hade jag inte spelat. Så, sen det vid sidan om, om du får en liten peng, varför ska du inte ta emot det? Nej, det är klart du ska ta emot det. Jag har inte sagt något annat. Nej, men du, det är helt rätt. Det är väl kul att ha stålar? Nej, men det, för mig är det bättre om jag är bra. Så länge jag är bra är jag glad. Mm. Blå dårar 2, du har förstås sett filmen. Jag har sett filmen. Tycker du att du är bra? Jag står inte hyfsad faktiskt. Alla känner alla här. När man går på gatan kan man bara stanna till vid någon kvitta och gammal hon eller han är. Så snackar man med den personen. Till exempel jag kan gå ut på balkongen och kasta ner 20-lapp till en av småungarna, gå och handla mjölk. Springer de iväg och handlar mjölk och kommer tillbaka. Nej, men jag... Det känns som om jag är ung där. Jag pratar lite för mycket, jag vet inte vad jag säger. Men det är kul, det är faktiskt det måste jag. Tycker du att du beskrivs som du är i filmen? Nej, på den tiden kanske det var så. Allt var helt nytt för mig och jag visste inte hur det var. Jag tog allt som en klackspark. Har du upplevt mycket avundsjuka? Faktiskt. Berätta. Nej, men det finns personer nu som jag snackar skit om en. Som typ bara för jag är där jag är idag. Jag snackar de skit om en. Men hur hör du det? Och... Nej, men man hör det från olika personer och det. Man märker det ganska snabbt också. Det är svårt att säga hur, men man märker det. Amsterdam, där du bor och spelar fotboll, hur är livet där? Vad gör du? Det är inte så mycket du kan göra kanske? Amsterdam, jag är ganska ensam måste jag erkänna. Det har jag vant mig nu vid. Jag har ett radhus. Jag bor ute i Amsterdam, en bit utanför. Jag har klart mig rätt så bra faktiskt. Vi är ett par i laget som hänger ihop. Men vi är ganska unga i laget så vi kommer bara överens. Så även utanför fotbollen så är vi med. Men när du säger att du lever ensam, hur menar du då? Nej, jag är mycket hemma ensam. Det är ju, som alla vet, jag har ingen tjej. Du borde skaffa en tjej alltså? Nej, det är inget man strävar efter. Sånt kommer av sig själva. Det är kanske någon som har ett erbjudande att komma med. Exakt. Nej, jag är ganska lugn med det. Det är fotboll som gäller. Det var ju mycket tjafs i media. Du var rejält arg för ett tag sedan. Nej, jag var inte arg utan jag kan säga det här framför kameran. Jag har alltid respekterat media. Så länge media respekterar mig så respekterar jag dem. När jag spelade i Malmö jag ställde alltid upp för media. Alltid. Klockan 12 på natten till och med kom de hem till mig. Fick jag en intervju och det. Helt plötsligt under en vecka, 2 veckor ville jag koncentrera mig på fotbollen. Gick de runt och sa att jag avstyr från media och det. Så för mig är det löjligt. Zlatan, varför tror du Sverige vinner VM? Nej, men vi är i VM för... Vi är där för att vi vill vinna, ja. Vi har tagit oss till VM. Vi har bevisat att vi är bra lag. 21 matcher, förlorat 4 matcher. Vi har bra statistik. Vi har mycket bra lag. Många spelare i rutin. Jag är nu den yngste. Isak som född samma dag som mig faktiskt. Samma år. Så vi är de 2 yngsta. Så jag tror vi har goda chanser faktiskt. Vi har hamnat i en grupp som kanske är svår. Men jag tänker nu att de måste om oss. Att vi är svåra med.
Zlatan Ibrahimovic, tack så mycket. Tack så mycket.